Än en gång är det fredag och det är dags för fredagsfräckisen. Och den här gången handlar det om vår kära huvudstad, nämligen Stockholm. På en bar i Stockholm sitter två killar och tankar och tuggar och är bra toppade. Då säger den ena killen: "Jag tycker jag hör att du pratar norrländska." "Ja", sa han, "jag är från Norrland." "Va, är du det?" "Det är jag med", sa han. "Vart kommer du ifrån?" "Pajala." "Pajala, det är jag med." "Vart i Pajala?" "Grönevång." "Ja, men det är jag med", sa han. "Grönevång, vilken skola gick du i?" "Ja, Grönevångsskolan." "Jag med." "Jag gick i 7L. "Jag med", sa den andra. Kommer det in en liten flicka, ställer sig i baren och säger: "Vad är det här för någonting?" "Ja, det är tvillingarna som är fulla igen", sa han i baren.